Hej på er och välkomna till Fortnite! Hörrni, jag kör en nya game mode, Blitz, eller ja, den är inte så ny och ny nu längre. Men den är fortfarande, det är fortfarande en ny game mode kan man säga. Jag ser, jo där är en till snubbe, det var inte så bra. Han vill jag jättegärna få bort. Så snabbt som möjligt egentligen. Vart tänker han landa? Jag vill ha koll på vart han är. Han landade där borta. Jag tror han fick någon vapen. Det är inte så bra för min del. Hörrni, vet ni vad jag såg när jag startade spelet idag? Då såg jag att det ska komma ett nytt vapen. Det ska komma en heavy shotgun. Det låter ju coolt och så, men shotgun är ju redan så jävla OP i det här spelet. Så jag vet inte om vi behöver det riktigt. Så burst. Fan, jag vill ju... Jag vill hitta den där snubben och skjuta han i ryggen så jag slipper vara rädd för honom sen. Oh, nej, tar jag hellre. Blå MAR liksom, det borde ju vara helt okej. Okay. Är han här någonstans eller? Jag vet inte. Åh, det var han! Ja! Varför gick han på mig därför? Det var ju dumt av han. Det var jättedumt av honom. Eller hur? Alltså va? Jag vill ha tur jag hörde honom. Jag tyckte så här, nu hörde jag någon bakom mig här. Men det här är ju nya Game of the Blitz. Det betyder, till er som inte vet det, så betyder det att stormen rör sig mycket snabbare. Det är mer loot. Eftersom att området du kan vistas på är mycket mindre. Så det händer lite mer. Varje match är mycket snabbare kan man säga. Kör utan webcam idag för att jag... har varit sjuk. Och idag är typ första dagen sen jag blev sjuk, sen jag mår någorlunda bra. Men jag har ju... fan. Jag har inte orkat duscha och sånt där. Så mitt hår ser ju för jävligt ut. Och alltså det borde jag inte bry mig så mycket om egentligen. Men lite bryr man sig ju såklart. Och jag ser ju ganska död ut i ögonen också såklart. Men har ni spelat Blitz? I så fall får ni jättegärna lämna en kommentar vad ni egentligen tycker om den här gamen. För jag tycker den är riktigt nice faktiskt. Ska vi kanske röra på oss? Jag tycker den är riktigt trevlig. Okej, vi kan gå hitåt. När jag... jag spelade ju en Fortnite här ensam för, alltså det är ett par veckor sedan nu. Då var det ett par stycken som skrev så här: ja men kul att du spelar Fortnite, men det blir lite tråkigt när du springer runt helt ensam. Alltså när du springer ensam och, alltså när det inte händer så mycket. För att då springer jag runt ensam ganska länge. Utan att egentligen se någon fiende. Och då... alltså då var jag supernoob på det här spelet. Jag blir mycket bättre nu. Jag är fortfarande noob, men jag blir bättre i alla fall. Och det kan jag förstå, så att om det kommer så här tråkiga bitar i det här spelet, så ska jag försöka tänka på... fuck, fuck, fuck. Ska jag försöka tänka på att jag ska klippa bort tråkiga bitar. Typ. Fan, tog jag vägen. Jag vet inte ens vart han är. Där. Oj. Oh, fuck, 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 fuck. Nej! Alltså så jävla tråkig! Alltså jag kan ju lugnt säga att den här game-moden är så mycket roligare i squad än i solo. Men... alltså det är klart den är ju svårare, det är ju så. Jag tror att det, alltså... men jag fick i alla fall två kills där. Och där är en till som... alltså det är ju folk överallt och det är så himla många. En till... alltså en till bara. Det borde inte vara så svårt. Om det bara är en till. Känns konstigt att det bara skulle vara det, men... vart tog han vägen då? Försvann han nu? Oh, det är så läskigt när de försvinner, så... jag vill hålla koll på dem. Jag fick... hörde jag steps? Kanske. Där hörde jag en. Det är en i huset där.
Han är låg. Shotgun. Åh, oh, alltså det där damage, jag fattar inte. Ett skott. Hade han bara träffat ett skott till så hade jag varit stendöd, fastän jag börjar skjuta på honom. De måste nerfa shotgun, alltså snälla gör det. Nu har jag inte jag något liv längre. Alltså vad ska jag göra nu liksom? Det enda jag kan göra är att försöka hitta någon health pack, men det är inte det lättaste. Jag låter mig snälla lite bandage. Det är garanterat fler här också. Det som är det värsta. Ah. Kom igen. Ja, ah, en liten shotgun i hon. Okej, okay. Alltså varför? Ibland känns det som att han tar sin jävla tid på sig att plocka upp grejer. Ja, det är bra. Men det här spelet är ju... early access. Det här är lite shields i alla fall. Jag har en kista också. Det är bra. Det är en hunting rifle också. Ska jag plocka upp om... det vill jag ha. Det vill jag ha. Nej men, va? Kan ni sluta byta platser? Okej, okay, så. Det behöver jag inte ha. Så tar jag hunting rifle istället. Så där nu. Nu ser det bra ut här. Så jag tror de två ska byta plats faktiskt. Sådär. Nu har vi i alla fall lite vapen. Jag skulle behöva mer liv dock, men det är bättre än innan i alla fall. Det är det ju definitivt. Vänta, låg den skar där seriöst? Det vill jag väldigt gärna ha. Bra att man hittar en skar i sådär. Det är en fucking shaggjag. Jag kommer inte få använda den för jag kommer dö innan, men det är lugnt. För jag blir glad av att få den i alla fall. Att du låg så bög i den där lådan. Eller är de där? Okej, han hade inte mycket liv. Det känns jättetaskigt. Okej, okay, inget vettigt där. Här dock. Tar jag hellre. Men, hallå, in då. Tackar. Vart ska vi röra oss då? Jag kanske borde stanna här i Fatal. Typ. Ska vi behöva lite fler skott kanske? Det hade ju varit något. Vi gör nog så här faktiskt. Så vi får ordentligt med shield. Så har vi en shaggag till senare också. Den där behöver jag inte ta. Fan, nu har jag ju ganska bra grejer här alltså. Minigunnen har jag lite svårt för. Men den är ju fortfarande bra. Det är den. Okej, nu borde jag ju kunna döda lite folk. För jag har alltså lite mer liv hade jag velat ha. Men annars är jag väldigt nöjd med hur mitt inventory har ställts ut. Han har jag antagligen döda som gick där uppe. Alltså jag tycker du och Squad är mycket roligare än Solo. Jag vet inte varför. Alltså det är ju klart det är roligt att spela med sina kompisar, men alltså det är inte bara det. Det är ju själva game moden är roligare. För att men det blir mer fight. Det är inte bara så här att man dödar varandra i ryggen som vi, eller som jag gör det här. Okej, okay, du ger ju faktiskt lite liv också, så jag kanske dricker upp dig också. Så där nu. Nu jäklar kommer det börja se fint ut här. Nu jäklar alltså. Bra med shield, bra med health. Det är bra. Plocka upp lite light bullets. Okej, okay. 17 pers kvar bara. What? Jag hoppade att två av dem. Det är en dropp också. Skulle kunna ta mig ditåt faktiskt. Landar den
Den andas ut i trädet. Vad händer om man har sönder trädet? Går lådan sönder då? Kan tänka mig att det är så visst. Jag vill ju döda. Jag vill ju vakta och döda de som går dit. Det här, alltså gud vad mycket shields som man hittar här då. Den kan jag inte ens plocka upp ju. Eller ja, kan jag ju, men... Oj. Fail. Hashtag fail. Nej men, hallå. Vad händer? Vad är det som händer nu? Fan. Det här tar för lång tid. Jag hatar när det är hål i vägen sådär. Åh, oh, det var till hål. Det är mini. Det är någon som är där. Frågan är om jag ska ge mig på dem. Eller den personen är det antagligen. Förhoppningsvis. Där är han. Han såg mig fan också. Så missade jag. Jag failade. Alltså gud vad skotten flyger. Hej vilt här alltså. What? Åh, oh, fick jag en träff. Okej. Kanske borde jag göra något sånt här. Nej, stackan. Vilken mes. Fan tog han vägen då? What? Vilken fegis. Där var han. Var tog han vägen? Där har någon öppnat dörren. Här har någon slagit på trädet. Ja! Åh, oh, han hade legendary scar, what? Jag tror jag hörde någon. Kanske inte. Okay. Okej. Jag ber om ursäkt om det låter massa i bakgrunden. Alltså det här är så jobbigt. Alltså varför folk lämnar ammo-lådorna? Folk kanske inte vet om att det är ammo i dem. Alltså legendary scar, då kan vi typ inte få något bättre vapen. Tror jag. Här har det varit folk kan jag då. Jag har ju dött mycket idag. Jag vet inte om jag har... Jag kanske har klippt bort en del dock. Det är någon här. Hade den där jäveln nödat mig. Fy fan vad ledsen jag hade blivit. Jag vet inte, vad ska jag göra i det här läget egentligen? Ska jag dricka min chug? Jag ska spara på den. Shit, alla kommer komma hit nu. Det vill jag inte. Om ni inte förstod det. Jag gör så här också, så inte folk kommer upp i ryggen på mig. Kan vara smart det, alltså. Jag vet inte riktigt, kanske. Där är någon. Det här är en snubbe. Jag vet inte, nu avslöjar jag mig själv som fan även.
Jesus. Fan vad folk kan flyga grej. Så jag är så rädd för de här 101-accounterna. Fan tog jag vägen då? Där var han. Där är en till snubbe. Fan vad är det folk överallt? Alla flyger överallt ju. Fan tog han vägen då? Jag jagar bara kids just nu alltså. Så jag ser inte folk. Det är 4 pers kvar som lever. Det hade ju varit så sjukt att vinna det här. Det hade ju varit så sjukt. Det kan tyvärr bli svårt. Jag har fortfarande min shaggag också. Det bästa vore om jag kunde hitta någon bra gömställe och svepa den sen. Ingen folk här heller. Alltså va? Vart är alla? Jag vet inte om det är bra att bygga en bas här nu. Är det det tror jag. Inte om man bygger så sakta som jag gör kanske. Jag har fortfarande inte bindat av mina knappar heller. 4 som lever, fan också. Där var en till snubbe som började bygga precis vid mig. Kan man spränga bort hans lilla bas eller? Fuck. Oh, han har skadat sig. Fuck. Se mig inte. Nej. Åh, jag vann! Fy fan vad nice! Åh, fy fan vad kul alltså. Shit, det var min första... första solovinst. Och första solovinsten i Blitz. Fy fan vad kul. Det här ska jag definitivt få med i videon. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Det gick inte så bra i början, men det gick bra till slut. Ha det gött nu. Ni måste tumma upp det här. Alltså. Ni måste prenumerera och kommentera den här videon om ni vill se mer. Det bara är så. Men, som sagt, ha det gött nu. Hej då!